tänkt på att skulle få byta kropp med Magnus Samuelsson, eller Laila Bagge för den delen. En lite konstig tanke kan tyckas, men det är precis det här morgondagens långfilm handlar om. Tonårstjejen Jessica. Har ni tänkt på hur det skulle vara att byta kropp med Magnus Samuelsson eller Laila Bagge för den delen? En lite konstig tanke kan tyckas, men det är precis det här morgondagens långfilm handlar om. Tonårstjejen Jessica. Så har vi lagt sig till wasabi i ena skolan. Ni kommer märka att vems sko det är wasabi. Välkomna tillbaka till ett stans där vi ikväll dansar rumba och quickstep med en asiatisk touch. Vi har nämligen doppat alla danskor i soja. Och så har vi tagit ett par danskor, så har vi lagt lite wasabi i ena skon där ni kommer märka vems sko det är wasabi lite senare. Vad fint det var. Vad mysigt och mulligt det såg ut. Det var väldigt mycket så här. En rumba. Som blev quickstep. Snyggt, Carl-Jan. Carl-Jan, kan inte du, om du räcker, kan du räcka ut tungan så här en gång så här? När vi kommer tillbaka så måste ett par lämna inte bara Asien utan hela. Hallå, hallå! Välkomna tillbaka till... Hej då!